Jag kom som löjtnant i min ungdom till tjänstgöring på Karlstensborg. Och alla fångar ställdes upp, och det var värre än man ville tro. Där stod en man i grova kläder, klädd i bojor från topp till tå. Och när jag frågade vad han hette, låg han trotsigt men svarade ändå. Nummer 90 Kleist, till det tjänst. Nummer 90 Kleist, till det tjänst. Men bara så du vet, jag kommer rymma härifrån. Det var något särskilt med den mannen. Han hade suttit där i 15 år. Och med tiden kom vi närmare, så nära fånge och en vakt nu kan nå. Och han berättade om sin kärlek till en flicka som lovat sin hand, men också hur han blev bedragen och om kampen när han dräpte en man. Nummer 90 Kleist, till det tjänst. Nummer 90 Kleist, till det tjänst. Men bara så du vet, jag kommer rymma härifrån. Det var en kall och blåsig vinter när han stod utanför fästningens mur, vaktade ut av soldater, körde det grus och det slet som djur. Mörkret föll över Karlsten, och det blev därför dags att gå hem. När de räknade alla fångar, så blev det värre att det fattades en. Nummer 90 Kleist, till det tjänst. Nummer 90 Kleist, till det tjänst. Men bara så du vet, jag kommer rymma härifrån. Man hörde trummor ner i staden, och patruller blev satta till jakt. Och jag tänkte på de orden, att han gjorde just det som han sagt. Han hade tagit av sig skorna för att springa så fort som det går. Han hade setts ute på isen, och tänk, jag hoppades att det skulle gå. Han var tillbaks redan den natten, och om morgonen lät jag honom förstå att om han skötte sina kort, kunde det tänkas en benådning ändå. Vi tog en promenad på muren. Han sa, min vän, det kommer aldrig bli så. Innan jag fattat vad som hände, tog han ett språng rakt ut i det blå. Nummer 90 Kleist, till det tjänst.
Nummer 90 Kleist Teletjänst. Men bara så du vet, jag kommer rymma härifrån. Men bara så du vet, jag kommer rymma härifrån.